vi hade inte så mycket kvar. Så vi sätter igång. Så vi har det här rakflätret. Oj. Det är ju typ redan slime. Vi kommer hälla i lite sand. Alltså, Vad la du sand då? med socker. Ja, nej. Men linsvätskan då? Och vi känner lite. Får jag känna? Nu ska vi hälla i lite sand. Oj, gud, det var inte lite. Vi tar röd så det blir rosa. För vi hade ingen karamellfärg hemma. Blanda. Och om ni undrar om vi smaskar på något så har vi lite glass här. Och det här börjar redan bilda. Vi behöver ingen ljusvinkel till det här. Behöver inte. Kolla, man behöver inte det med sand. Sand löser allt. Sant och trevligt. Men vi tog ner lite mycket sand. Får jag känna? Nu ska vi sätta igång med pilloff-masken. Ja, men det är så faktiskt. Nej, inte bordet. Vi testar den sen mer. Nu får jag känna. Sen. Nu känner Det kan inte vara så tjatigt. Okej. Nu börjar vi med pilloff-masken. Ready? Ni borde så bara... Oj, det blev ju jättebra. Det fick så mycket slime. Glass. Vem? Nej, vi fick lika mycket. Gud, så kladdigt. Här köpte jag en mindre sked. Oj, jag fick massor. Vi valde en blå för vi vill ha blått slime. Och i den här kommer vi inte hälla i sand då. För typ alla våra slime är rosa nu. Och i slutet av videon kommer vi visa lite slimet närmare. Och då kommer vi lägga in lite bilder. Och lite på de här slimerna och de andra. Och så ni bara vet om ni undrar. Får du? Ja. Jag tror att det finns. Vill du visa? Så nu ska vi hälla i raklödder. Lägg ner slimet. Ja, men jag ska bara göra Så nu ska... Får jag blanda? Får jag blanda? Visst. Men hallå, jag. Och det är jag som häller i min. Kolla, man ser att det blir så här. Hallå. Får den här. Så häller vi i korten. Får jag blanda då? Den här lite linsvätska. Du kan få känna på den och ta upp den. Du kan känna på den och ta upp den först. Ska jag visa den? Och vi vill ha
vill ha den väldigt knappig, men den blir väldigt dålig. Nej, det blir så mycket livsmedel. Oj. Kan vi inte... Vänta, jag tror vi har lite mer. Jag ska försöka trycka ut. Det ser ut som att köpa Men vi tänkte bara säga en sak. Om videorna blir dåliga ibland så är det för vi har inte lärt oss klippa bort det än. Men vi har precis Får jag känna? börjat. Den är väldigt fluffig. Får jag känna? Gör ni en till nu? Men vi råkade göra ett misstag och tog för mycket raklade leksaker. Fail. Helt klart. Men skriv gärna om ni vill ha någon av slimerna. Vi låter ut en av dem. Och det är den vi kommer göra en bild. Så vi kommer sätta upp en bild efter den här videon. Så. Ja. Jag känner på hela. Det är massa trådar. Ge mig lite lite. Och vi kanske kommer blanda ihop dem vi gjorde idag. Oj, det var något. Så. Men vi tror att det kommer bli en vinnare.